Välkommen tillbaka till min kanal. Idag så är det mellandagar. Lugnt, skönt. Jag sitter här i en slapp tröja. Inte så mycket smink. Och jag tänkte att jag skulle ta en paus från babykaoset där ute. Och göra något som kallas för en haul-video. Det är en video där man visar produkter man har köpt på sistone, och om man har testat dem så kanske man även gör en liten mini-recension. Och det ska jag också göra på vissa av de här produkterna. Det är både hudvård och det är smink, och det är sånt som jag har köpt på mig mestadels under den här månaden. Skin City hade ju fantastisk julkalender där varje dag öppnade upp ett nytt erbjudande, och ja. Ja, went a little crazy. Om jag börjar med hudvård. Där köpte jag faktiskt någonting som jag behövde. Därför att jag hade helt slut på ögonkräm. Och då får man köpa nytt. Så då köpte jag från Exuvians Hydrating Eye Complex. Detta är tycker jag, ganska så basproduktaktig ögonkräm. Det är inget upplyftande eller åtstramande eller anti-aging, utan den ska bara ge fukt, och det passar mig. Jag har jättekänsliga ögon och jag tycker att ögonkrämer ofta kan svida om de kommer i ögat, eller om man är känslig, om man har fått någon liksom litet sår eller spricka eller är öm, så kan ögonkrämen svida. Denna gör inte det. Jag tycker den är fantastisk. Exuvians då, som sagt. Och om du skulle vara intresserad av någon av produkterna så kommer jag att skriva dem i den lilla boxen som man kan öppna under videon. Och där kommer också, i den mån det finns, vara länkar till var du kan hitta produkten. Fortsättning på Exuvians temat är de här Skin Bias Bionic Tonic. Det här är en... Det är små bomullspads som är färdigfuktade. De ligger redan i en burk med produkt. Så att du tar bara en pad och använder per gång. Den här ska du då kunna använda dagligen. Och det står att man ska använda den på morgonen, men jag tycker om att använda den på kvällen så att den liksom får verka under natten. Och hur det då ser ut är en tunn bomullspad. Åh, doftar fantastiskt. Som har lite mer textur än vad bomullspads brukar ha. Och så tar du den på ett rent ansikte och masserar in över ansikte och hals och även dekolletage om du vill det. Innehåller då PHA bland annat, och det ska då förstärka hudens motståndskraft mot de olika stressmoment som finns omkring oss i form av väder, vind, avgaser och så vidare. Den innehåller också grön te och gurkextrakt som då verkar lugnande, och huden blir väldigt återfuktad och nästan lite blöt. Och det är därför jag tycker bättre om att använda den på kvällen än på dagen eller på morgonen. Men jag älskar denna, och jag älskar de här, det kallas för treatment pads, dessa. Därför att det känns nästan som att du går på spa. Jag älskar det. Det känns liksom lite mer speciellt än om du bara liksom håller på med dina flaskor och sådär. Utan det här är, ja, det är någonting extra, och det gillar jag. Men det blir ju inte ett jobbigare steg, eftersom att då å andra sidan tar jag ju inte en bomullstuss med ansiktsvatten till exempel. Så att det är inte som att din rutin förlängs så mycket som helst. Men på temat av treatment pads, och det kommer komma upp en video framöver, en Beauty SOS video på treatment pads, så köpte jag också en produkt som jag velat ha jättelänge. Och det är de här peel pads från Elizabeth Arden. Elizabeth Arden kom ut för ganska så länge sedan med en ny hudvårdsserie som heter Pro. Och då kom det såna här peel pads i vad jag tror det är 4 olika varianter. Och jag köpte High Definition Radiance Peel Pads. Och den innehåller då olika typer av syror som pilar huden. Och jag älskar ju peeling som är enzympeeling och syrapeeling. Alltså peeling som inte innehåller korn. För det gillar inte jag alls.
Det är samma koncept på denna som på den andra. Det kommer små, tunna pads redo att användas. Också med den här texturen på bomullen. Kommer med produkt på sig färdigt. Du behöver alltså inte, och det är så smart, för man behöver inte oroa sig för hur mycket eller hur lite ska man använda, tar jag, slösar jag och så vidare. Det kommer 50 stycken pads i denna, och i den här Exuvians kom det, jag tror det är 36 kommer i denna. Det här är en ganska så stark peeling. Man ska använda den max 2-4 gånger i veckan. Jag använder den också på kvällen. Använder jag båda så tar jag denna peelingen först och denna sen. Den här svider lite, men det är helt okej. Det kan peeling göra, framförallt om man har akne med lite öppna sår eller något sånt där. Och peeling är ju det absolut bästa rådet jag har att göra om man har problem med akne eller väldigt torr hy eller är från akne och så vidare. Det enda det hänger på är vilken typ av peeling man använder. Jag är väldigt känslig och upplever inte att denna på något sätt är för stark. Det stinger lite när jag tar på den, men det lugnar sig snabbt och det är helt sinnes vad mjuk man är på morgonen. Alltså, det är liksom, det är fantastiskt. Och jag upplever också att jag har ju akne, jag får lätt akne här. Och jag upplever att den också har liksom lugnat sig över natten. Så jag älskar denna. Om vi då går över till smink så hittar jag ju saker på Skin Cities adventskalender där med. Och då var det saker som jag velat ha jättelänge, men som jag tycker är dyra. Kaffepaus. Och då är det från kultmärket By Terry. Jag köpt två produkter. Det ena är en sån här Ombre Black Star. Det är en ögonskuggspenna. Den här heter Velvet Orchid och är en, alltså det är som en ögonskugga, en krämögonskugga fast i pennformat. Så att du liksom tar på den och så blandar du ut med fingret eller en pensel. Och jag har så många i olika basfärger och brunt och beige och guld och brons. Så att jag ville ta någonting nytt, så jag tog den här. Och alltså kolla på detta. Det är helt tokigt så pigmenterade de är. Det här är alltså en mörk aubergine lila som du sen kan sudda ut och måla i fler lager och förstärka. Och du kan ha den själv. Och då är det ju en supersnabb make-up-look där du bara tar den. Eller så lägger du den som en bas för att förstärka en annan lila eller aubergine-färgad ögonskugga som du ska ha på. Fantastisk. Som sagt på Skin City. Och där köpte jag också det här. Det är ett puder. Det här har jag inte hunnit testa, men jag har bara läst positiva vad heter det, reaktioner och betyg om denna. Hyaluronic Hydra Powder. Det Hyaluronic Hydra Powder. Det är ett puder som du tar när du har gjort klart ditt smink. Och det ser så läskigt ut, för det är liksom knallvitt. Men tydligen så ska det lämna huden babylen, silkesmjuk och med en perfekt finish. Så ja, jag får testa den och så får jag get back to you. Och lite mer sminkgrejer. Och det var så här. Jag kände att jag ville göra en väldigt speciell sminkning till julafton och en väldigt speciell sminkning till nyårsafton. Och julafton har ju varit. Och då hade jag tittat på en tutorial som den fantastiska makeupartisten Lisa Eldridge har gjort. Och då använde hon sig av två produkter och då kände jag att jag måste testa dem. Och det första är en produkt som jag har testat innan fast i andra färger. Och det är Maybellines Color Tattoos och jag älskar dessa. Och den här heter då Eternal Gold. Över den här krämögonskuggan skulle man då lägga en annan ögonskugga från MAC. Oh. Jag älskar ju också MAC. Och den här heter Day Gleam. Det är ett pressed pigment. Alltså en väldigt, väldigt skimrig skugga som är pressad till en fast form. Och den här är alltså, ja, kameran kan absolut inte göra den rättvisa. Det
Det är liksom en guldig, superskimrig, fantastisk ögonskugga. Som jag då hade till, på alla dessa jultillställningar. Man ser inte. Alla dessa jultillställningar där, där man gärna vill ha liksom glitter på ögonen och röda läppar. Väldigt så klassiskt. Älskar den. Och sen slutligen köpte jag två saker som jag inte har testat ännu. För det är till min nyårssminkning och den har jag ju ännu inte gjort. Och det är också en video inspirerad av Lisa Eldridge. Och då ska det vara glitter. Och jag använder väldigt sällan glitter. Jag tycker det är lite läskigt att använda glitter. Men för att göra det enkelt för mig, jag köpte ett glitter. Och för att det ska få ett bra fäste så köpte jag det här Mixing Liquid från Makeup Store. Det är då en vätska som ska göra glittret mer fast så att det inte liksom flyger av och flyger runt så mycket. Jag har inte testat det ännu så vi får se. Och själva glittret då är en lila, oops, en lila glittrig skugga. Med liksom lite, ja den har alla möjliga, den har både rosa, lila, blått och lite svart i sig. Och ja, det ska bli spännande att se. Jag ska försöka få till ett bra foto på sminkningen så att vi får se sen. Detta var allt vad jag hade för denna gången. Som sagt, länkar kommer finnas. Det är en glitterkatastrof på mitt skrivbord just nu. Vänta. Ah! Okej. Okay. Det är glitter all over the place. Som sagt, jag är livrädd för glitter så vi får se hur detta går. Men, nyårssminkning har vi pratat om. Det var allt för denna gången. Och ja, om ni är intresserade av någon av produkterna jag har köpt, om ni antingen vill veta mer om dem så säg till. Och är ni intresserade av att köpa dem så kommer jag då länka produkterna där nere. Ha en fortsatt trevlig dag och tack för att du tittade. Hej hej!